Hallå, hallå! Kattniss här igen. Så här är det. Vi har ju två geniala språkrör i Miljöpartiet. Det vet ju ni också. De är ju jättesmarta. Så här är det, va? Per Bolund, han kom på under semestern när det gäller elbristen här i Sverige. Att vid en eventuell elbrist då, va? Så monterar man bara in flera eluttag där man bor i huset eller i lägenheten. Och på så sätt va, att om elen skulle ta slut i det ena eluttaget så byter man bara till det andra eluttaget. Och då är ju det jättebra både för miljön plus att det blir en himla massa arbetstillfällen för folk här i Sverige, va? Och det är ju positivt. Själv har jag kontakt med yttre rymden just nu. Tack för mig. Hej då.